Och vem har vi här då? Sune, jag heter Sune. Och du ska köpa julklappar till mamma och pappa, förstår jag. Nej, till mig själv. Idag ska Sune göra en absolut livsfarlig grej. Han ska handla en julklapp till Sofie. Han ska handla en tjejgrej. Oho. Vad heter du då, min lille vän? Har du glömt? Det sa ju vid ingången. Oho. Vem har vi här då? Men för att ge dig tomten! Vi har redan pratat, det kan vi inte ha glömt! Nej. Nu börjar Sune bli rädd. Inte för att tomten dyker upp överallt, utan för att han har blivit så glömsk. Tänk om tomten glömmer bort att åka ut med julklapparna på julafton. Det var någonting jag skulle göra idag. Vad var det? Undrar vad Sofie vill ha egentligen. Nej, Sune måste nog hitta på något bättre. Och håller sig alltid mjuk och smidig. Den är smuts- och oljeavvisande och torkar utan ränder. Delu, fönsterrasset från Viden. Den svarta snabbputsduken med två praktiska funktionssidor. Köp en till hemmet. Nej, det här går inte längre. Sune måste prata med en tjejexpert. Hej. Hej. Du, om jag... Om du skulle få en julklapp av mig, vad skulle du vilja ha då? Då skulle jag nog vilja ha en puss. Nej, du kan väl få tomten där borta. Vilken av dem? Finns det fler än en tomte? Kolla! Har du hört den här om den här första jultomten? Här finns det ju julklappar att köpa. Vem ska du köpa julklapp till? Vem ska du köpa till? Ditt min syrra. Ja, vad heter hon då? Sofie. Och hon är i min ålder, eller? Nej, hon är lika gammal som jag. Ja, är ni tvillingar? Ja. Du. Vet du vad jag skulle vilja ha om jag var Sofie? Det här.
Men du, ska du inte ge mig någonting då? Vadå? Ja, en puss vill jag nog ha. Nu har Sune en tjejgrej fullt synlig i handen. Tänk om folk tror att det är han som ska... Hoppsan. Bråttom. Det är inte jag som ska ha dem. Det ska bli en julklapp. Hej då. Klarat. Han är framme. Fast nu ska han ju betala julklappen. Alltså, han måste visa den för kassörskan. Ska du köpa den här? Ja, alltså... Ska du ge den till en tjej? Det tycker jag är jättetufft gjort åt dig. Jättebra. Det är 44,90. Tack så bra. Öppna 10. Ho, ho, ho.